Idag så tänkte jag ta upp lite svenska YouTube-nyheter. Okej. Den här har man ju hört. Man blir ju inte lite rädd när man ser det här. Ja, när man får skall. Den börjar om typ bara 2 veckor för mig. All pubka. Han bara, hur säger ni? För man åker ju inte bara ifrån. Han stannar, springer fram till den andra bilen. Skål för livet! Shit, fuck man, gick det bra? Jag är backad. Nej. Och så ska vi se många frågor och svara på dem i en video om vilka typ. Så får vi... Ruben, don't do this to me. En gris. Och dela med. Så är det. Kommentera om. Gilla. Jo, men det har jag nog sagt. Så jag antar väl att vi går in i don't be confused typ. Nu. Så nu är vi här. Fast i och för sig, jag har inte kollat på mitt avsnitt. Leo, jag har sett lite. Men inte alls mycket. Den här har jag inte vet någonting om. Hoppas ni gillar det. Hej då!